För John Brun blev semesterns sista dag olycklig. Ett fall med en skateboard ledde till en fotledsfraktur, men på universitetssjukhuset i Linköping fick han lugnande besked. Det var ju så att jag skulle komma hem snart. Få komma hem efter typ 2-3 dagar. Men så var det ju inte. 6 veckor och 8 operationer senare ligger John kvar på sjukhuset. På grund av resurs- och platsbrister hade det som inte fick hända hänt. Sjukhuset hade tappat bort John när han flyttades runt mellan olika avdelningar. Och när en läkarbedömning till slut kunde genomföras var skadan redan skedd. Och så att det kunde leda till amputation. Jag fick ta bort benet. Och det var så det tyngsta. På grund av att man missat John under en rond hade blodcirkulationen i benet upphört. Ett flertal muskler hade skadats så pass mycket att de tvingades opereras bort. Det var just det att jag kanske aldrig mer kommer kunna gå igen eller springa. Sen så tänkte jag på sporterna med att jag aldrig mer kommer kunna spela typ fotboll eller innebandy. Ja, det är klart att det är ett misstag som är begått. Annars skulle patienten ha kvar sina muskler och inte ha fått det här lidande efter den här skadan. Jag tror att om vi på ortopedkliniken haft vid det tillfället tillräckligt många vårdplatser så att att patienten kunde vårdas hos oss, så hade risken varit mindre i alla fall att det har inträffat. Eftersom de förflyttningar patienten från olika vårdavdelningar, då tappar man alltid tid och man tappar information. Man ser inte riktigt hur patienten har mått innan och vilken förändring som sker. Jag är sjukskriven. Långt fram. Sen går mest hemma. Jag kan inte ta mig upp till stan direkt. Så där kan jag väl, men det tar ju sin tid. Och att det blir jobbigt i både foten och benet och sådär. Eftersom man inte kan gå riktigt normalt än. Han tappades bort. Och sen så fick man beskedet att musklerna började att ruttna på honom. Och de fick plocka en efter en. Då kände man att herregud. Det liksom gick över i ilska sen. Man hörde att det var ett misstag. Hur kändes det att det var ett misstag? Det är dåligt. Det är jäkligt dåligt att sådana här ska hända. Bara för att de ska behöva spara pengar och dra ner på personal och sådana här sjukvården. För vi behöver ju det.